när vi startade det här priset så handlade det väldigt mycket om att göra någonting annat än det här röda mattanminglet. Alla vill ha det, men vi ville mötas på ett annat sätt. Det ska komma härifrån, det är om hjärtat, det är om liksom passionen i det vi gör. Hej och varmt välkomna till Residens stora formpris. Det skapas nya typer av liksom, networking och samarbeten. Det är extremt viktigt. Vi är så dåliga på att klappa oss själva på axeln. Vi kan inte göra det dagligdags, för vi måste göra bra grejer. Och när vi får lite klappar nu från andra så är det ju väldigt härligt. Design handlar inte om att göra saker, utan det handlar om att göra saker bättre. Jag är så lycklig så jag finner inga ord. Och bara behålla i det här priset.